Ja. Som ni ser så är det ingen hund som är vaken här någonstans. Nej. Klockan är nu cirka 10:15 och jag har varit vaken ett tag. Nämen. Vad är det här? Frankie? Ska du ut och gå? Ska vi det? Ska du ut och kissa? Hon rör alltså inte en fena. Det här är det jag brukar kalla spela död. När hon tror att det ska... Det ska lyckas. Vad gör jag med kameran? Där hittar vi lite fokus, tror jag. Frankie! Hörru! Så nu tänkte jag att jag skulle visa er det enda sättet för att få upp den här hunden ur sängen. Så om ni observerar noga nu så ska jag bara stänga ner lite saker för att annars så blir hon galen. All right, är alla med? Klara, färdiga, go. Frankie, vem är det som kommer? Vem är det som kommer? Är det någon som kommer? Vem var det? Jag går då. Jag går då. Hä? Det lyckades inte heller idag. Frankie. Är du nyvaken? Är det någon på dörren? Är det någon där? Nej, det går inte att lura henne idag. Tydligen. Hörru. Gå ut och gå. Frankie. Ska du ut och gå? Ska vi det? Vill du ut och gå? Ut och kissa? Eller vill du sova? Vill du gå och lägga dig? Nej, ska vi ut och gå? Till solen. Ja, det var allt för idag. Så bra gick det att få upp ur henne ur sängen.